Nu ska vi pröva appen och communityn Readmill som ett sätt att läsa e-böcker och även då kunna läsa kopieringsskyddade e-böcker via e-lib. För att göra detta behöver man först registrera ett konto hos Readmill. Och då går man till readmill.com där man kan skapa ett konto. Man kan logga in via Facebook eller då ange ett e-postadress och lösenord och skapa ett konto den vägen. När man har gjort det så kan man här ladda upp filer som man har på datorn och bygga upp ett bibliotek, och man kan sedan direkt via en e-lib-sida eller annan nedladdningslänk lägga böcker till det här biblioteket. Webbtjänsten är till för att administrera biblioteket. Jag kan ta bort böcker och justera böcker på olika sätt. Men jag läser inte böckerna via webben, utan för att läsa böckerna så behöver jag appen installerad. Men det har jag på den här iPaden, så vi kan nu gå till e-lib och pröva att låna en bok på vanligt sätt. Ja, det här är den vanliga proceduren. Vi väljer klicka här och nu får jag upp ett val. Förra gången vi gjorde det här så öppnade vi Bluefire Reader, men nu väljer vi istället att öppna i Readmill. Och då gick synkningen lite dåligt här, så vi prövar att göra om det igen. Och den här gången gick det bättre. Nu har vi laddat ner boken som har lagt sig överst i den här högen. Och när jag nu klickar på boken så får jag upp valet starta läsningen. Och här kan jag välja då att göra den här läsningen privat eller publik. I båda fallen så sparas min läshistorik och det sparas de anteckningar och så som jag gör i texten, och det synkas mellan olika enheter. Men väljer jag att göra det publikt, då kan jag också dela mina anteckningar med andra och jag kan se det var. Kommentera andras anteckningar och noteringar. Så det här som är speciellt med Readmill, det är att det är en community lika mycket som en läsapp. Det vill säga jag kan diskutera texter och läsning kopplat direkt till själva texten. Man brukar prata om social läsning i det här sammanhanget. Jag gör det här publikt och jag väljer att starta läsningen. Ja, nu kan jag bläddra och navigera som vanligt. Jag kan kopiera text och jag kan välja där exempelvis då att highlighta det här. Och nu kan jag, om jag vill, skriva en kommentar. Jag kan dela direkt via Facebook eller Twitter. Texten kan anpassas på olika sätt. Jag kan förstora texten. Jag kan välja night mode som då inverterar i en svart bakgrund och vit text. Jag kan ändra ljusstyrkan. Precis som i Bluefire Reader så finns det också den här möjligheten att dra fingret upp och ner för att då ändra ljusstyrkan enkelt under läsningen. Av någon anledning visas det nu inte i vårt skärminspelningsprogram, så det syns inte på skärmen att jag gör det nu. Men jag ändrar ljusstyrkan genom att dra fingret upp eller ner. Och det är automatiskt så, det är ingen inställning jag behöver göra. Jag kan navigera mellan kapitlen på vanligt sätt, och jag kan också här då välja att titta på de highlights jag gjort. Och ifall det är någon annan då som läser böcker och har kommenterat min notering här, så kan jag då se vad andra har tyckt. Jag kan då favoritmarkera, gilla andras anteckningar och så. Så det här är ett ganska enkelt läsprogram med snygg formgivning. Vad som finns också hos Readmill, det är att det finns en rad gratisböcker som kan laddas ner. Om jag gör det, om jag tittar på någon sån bok, så kan jag också se hur många som läser den boken. Så jag kan ta del av en läsning. Man kan ha liksom en läsecirkel direkt i appen.
väljer nu exempelvis att titta på någon sån bok som många läser, som Sherlock Holmes här som jag plockar fram, så kan jag se att då kan jag då se andras highlights direkt i texten. Och det här kan jag, om jag vill, stänga av också om jag tycker att det stör. Så jag kan se nu att här har vi en kille som har gjort den här anteckningen. Och jag kan välja att då gilla den. Här i högermarginalen kan jag då visa mina egna highlights som jag gjort några. Men jag kan också plocka fram vad alla andra har noterat om den här boken. På så vis ta del av andras anteckningar och börja en diskussion kring texten. Så det här är alltså möjligt att ha en interaktiv läsecirkel direkt i läsappen. Och det är just de här två funktionerna som är det speciella med Readmill. Det är en synkning mellan olika enheter, så jag kan nå ett bibliotek och ta del av det från telefon eller surfplatta. Och det är också en social läsning, så att jag kan dela mina läsupplevelser med andra och ta del av andras kommentarer och läsningar av texten. Och som sagt, det finns en välutvecklad app för Apples enheter och det är en nyligen släppt Android-app också, så det här är på väg att bli fungera för flera plattformar.